Henrik Kjellson, det är kvitterat i den här semifinalserien igen. 2-2 står det nu. Vad säger du om matchen där ute idag? Riktigt bra match från våran sida. Jag tycker att vi går ut och vi bestämmer. Tar tag i taktpinnen från start. Och vi gör en riktigt bra första halvlek. Leder med 4-0. Det är ett jättebra utgångsläge inför andra. Och sen så håller vi avståndet därifrån. Stabil defensiv insats och en bra offensiv. Vi hade kunnat gjort mycket fler mål, känns det som också. Så det är en jättebra match från oss. 2-2 i den här semifinalserien där det är jämnt. Hur är det att spela de här matcherna? Ja, det är ju svinkul. Det är ju det här man spelar för. Eller tränar för och allting liksom. Så inspirerande, mycket folk idag. Bra drag på läktarna. Så det är jätteroligt. På måndag, 5:e och helt avgörande semifinal i Lidköping. Hur ska det bli? Jättekul. Allting ställs på sin spets. Det är vinna eller försvinna nu för båda lagen. Så det är bara åka ner dit och ut och köra. Så det ska bli riktigt kul. Martin Anström, 7-4 här ute mot Villa idag. Vad säger du om matchen? En jätteskön match. Grymt skönt att vi kan ta det här till femte matchen i Lidköping. I stort kör vi en gedigen, ramstark insats. Liksom. Så det känns bra att vi presterar bra. Och vinner på att vi är bra i sånt här pressat läge. Det bygger gruppen. Båda segrarna kommer på hemmaplan. Vad har det betytt för publikens stöd där ute? Ja, men det är helt underbart att spela en sån här match inför publiken här. Och ljudkulissen som blir är ju helt, helt magisk. Den bär ju fram oss på många sätt. Så att, det ger oss energi. Det blir 7 mål framåt, men det känns som att ni har lägen på att göra betydligt fler mål. Hur upplevde du det? Jag håller med dig. Vi missar både öppna mål och frilägen och hit och dit. Men samtidigt skapar vi mycket lägen och kanske har flykt istället på något av målen vi får in. Så jag tycker att vi gör 7 mål känns rättvist. Sådär. Så att, det spelar väl matchspelen rätt så bra. 7-4 kan jag tycka. Vi möter ett väldigt bra lag, så det känns bra att vi vinner på att vi är bra grejer idag. Liksom. En fantastisk insats. På måndag kväll i Lidköping väntar den 5:e avgörande semifinalen. Hur ska det bli? Ja, men det ska bli skitkul. Det är ju tuffaste möjliga borta matchen, så att det är bara ner och kaxa upp sig och förstöra festen. Tack så mycket. Tack så mycket.